12.03 i matte 1b och 12.05 i matte 1a. Om ser här 9 minus 5 eller så 3 och 5 är lika med 4. Vad blir det? Är lika med där. Inte sätta. Vad blir det? 5 subtraherar med 9. Så har vi. Den här betyder att vi har. Man tittar på tallinje. Så vi har 9 här. Till exempel. Vi subtraherar med 9. Med 5 betyder att vi ska gå. 5 steg till. Vänster. Men om vi har 5 här. Vi ska gå 9 steg till vänster. Här hamnar vi i 4. Men här hamnar vi i negativ 4.